Bilar bak med. Jag ska sluta filma. Vart är något? Ja. Filmar du? Ja. Det känns en turbin. Det kommer en bil här. Vad fan håller du på med? Jag gör det. Fan, det blir ju jättehalt. Jo. Här står det ju inget bra. Nej, här står inget bra. Tror du jag tar mig ut? Sten. Nej. Det står på sten. Varför? Jag kommer lite högre upp. Nej. Det är bra. Ja, men kör där. Stå här, man säger. Sorry brorsan. Ta en titt på den här då.